Du lyssnar på Radio Fri. Yes, gott folk, du lyssnar på Radio Fri 88,9. Och nu så har jag fått äran att ha med en av mina största inspirationer inom film, svensk film. Den här killen, han kör på i 180 km i timmen, har inget stopp, inga rädslor när han berättar sina historier. Ali Fidelta Mohammed, vad händer? Shoo, hur går det? Det är bra, hur är det med dig? Jo, det faktiskt är bra. Nice, Fidelta, vad har du fått det ifrån? Fidelta, jag fick det faktiskt från en tjejkompis. Jag behövde hjälp med namnproduktion. Fidelta, det betyder lojalitet på italienska. Okej. Okay. Så jag har använt det för att sponsra mina produktioner. Varför just lojalitet för? Lojalitet, det är att vi hängde ihop. Ja. Och vi är här än idag och gör på vår produktion faktiskt. Grymt. Lyssna brorsan, idag så handlar det om film. Vår program idag handlar om film. Okay. Och just, vi försöker liksom så här fråga folk om de har sett sin verklighet i film. Har du gjort det? Ja, jag har gjort det. Berätta. Okej, men berätta så här. Jag brukar kolla på filmer. Aha. Och jag ser hur de visar. Det är ett film, inte bara film. Okay. Film, det är alltid typ baserat på sann historia och såna här saker. Och ibland när jag kollar på en film och jag ser att det är baserat på sann historia. Jag tänker, det här har hänt på riktigt. Och då man ser saker som har hänt. Och då fick jag intresset att själv bevisa det på film. Och jag fick inspirationen genom hur folk är. Hur allt jag såg inom film. Har du, berätta för mig, har du någon så här favoritfilm där du känner så här, här har jag sett min verklighet? Faktiskt. Law Abiding Citizen. Okej, vad kände du där när du såg den? När jag såg den, alltså det är mycket komplicerat film att förstå. Mm. Det är så här, mycket detaljer. Mm-hmm. Men det jag såg slutet av filmen, det var alltså, det goda vinner inte hela tiden. Okej. Okay. Det är hur som helst, alltså. Som sagt, jag är uppväxt i orten. Ah. Saker händer genom hem och såna här saker. Okay. Det är folk, pengar fram och tillbaka, hit och dit. Uh-huh. Där filmen bevisar att hur hög du än är, hur stark du än är, hur smart du än är. Du kan inte komma någonstans. Alltså. Det finns alltid någon bredvid dig som kollar bakom dig. Alltså. Okay. Så jag rekommenderar den filmen faktiskt. Bror, du har sålt in den. Jag ska kolla på den så fort jag har lite tid över. Lyssna. Min andra fråga är, liksom, jag är lite intresserad av dig just. Hur började du? Det började faktiskt jag och två andra vänner, Effe och Orkun. Vi var faktiskt i Rålis den dagen, vi tog en promenad hit och vi pratade om mycket. Mm. Vi höll på faktiskt med musik innan film. Vi tänkte att det är många i orten som gör musik och som sagt, vi vill hitta på någonting nytt. För det är alltid musik och fram och tillbaka. Så vi tänkte vi gör film istället. Visa orten på ett annat verklighet. På bild istället. För att kunna se. Så vi tog den idén och där fastnade jag. Oavsett vad. Det var så här. Som sagt, jag kunde inte redigera så bra. Vi kunde inte filma så bra. Vi hade inte bra kameror. Men fram och tillbaka så vi kom upp. Och där fick jag inspiration. Jag såg att om jag vill det här kan bli något. Och ett exempel, Vägen till slutet. Just det. Det är både del 1-5. Det är den serien som ni har gjort, va? Exakt, eller hur? Det är serien. Ja. Och där ser du, 1, 2, 3, inte så bra. 4, 5, där börjar själva redigeringen komma igång. Just det. Och där tog in min intresse. Jag såg vad jag gick för. Ja. Så då började jag med en film som heter Knas i orten. Och den är fortfarande på gång. Alltså. Så, ja. Berätta, men hur lärde du dig? Du lärde dig via att göra, helt enkelt, eller? Hur jag lärde mig göra film, det var jag kollade upp mycket på YouTube. Fram och tillbaka, jag laddade ner programmet, det var så jag var inte nöjd med den. Jag laddade ner Vegas på, jag kollade mycket på den så jag tänkte, men det här är bra grejer alltså. Var det så här tutorials på hur man gör grejer? Exakt, det var såna grejer. Har du någon så här favorit tutorial typ? Nej, det var inget sånt speciellt, det var så här, alla visade olika grejer. Men Vegas Pro var ett bra program alltså. För jag ser att ni använder mycket effekter så här. Har du är inte bara redigering utan det är också typ After Effects och After sånt. After Effects, just det. Berätta det, lite. After Effects är faktiskt mycket komplicerad och avancerad. Uh-huh. Alltså, jag fick verkligen kolla mycket på tutorials alltså, på YouTube. Men jag lärde komma in i det, använde effekter du vet, på vapen och sånt. Så det blev bra till slut alltså. Okej. Okay. Berätta för mig, hur var det första gången? Där du spelade in. Alltså, kommer du ihåg den känslan där du bara, kameran är på, skådespelarna är ni där, du vet, hela det. Hur var första gången? Det var fett stressigt alltså. Det är fett stress. Att när du vet att kameran är på gång och du vet att den här vill jag sända ut, den här jag vill göra någonting av det. Stressen började komma igång. Många gjorde tabbar. Du vet, vi hade ingen manus också. Det var det som var saken.
vi visste, vi sa typ så här, ah, men det här ska handla om det här. Uh-huh. Men säg bara någonting, förstår uh-huh. du? Det var så här från början i del ett. Men därifrån vi märkte, okej, den blev bra ändå. Den var inte så dålig som vi trodde. Så därifrån började vi fortsätta. Och då till slut började vi skriva manus och fram och tillbaka. Precis. För det är det jag ville komma fram till. Hur arbetar du? Hur gör du? Okay. Så att du ser att vissa gånger så skriver ni manus, andra gånger inte. Det är det jag tycker är så genialiskt med ditt sätt att arbeta. Liksom, mitt sätt, det var så här att jag var jag skrev både manus, mm. jag var regissör och producent. Mm. Och tör, ja, ni? Och jag höll koll på folk. Typ, du ska ha den karaktären, du ska ha den karaktären. Mm. Jag sa till dem, håll bara koll på ditt, allt kommer gå bra. Mm. Jag fick dem att fastna för filmen. Jag fick dem för att de skulle bli inspirerade och vara med. Och sen därifrån, det blev bättre och bättre. Folk tyckte om att samarbeta med mig. De tänkte, men den här killen, han gör verkligen någonting, förstår du? Många fick ögon från vårt håll och andra ville... Ja, andra fick också inspiration. Bro, kan jag få vara med och hit och dit? Ja, absolut, bro, ta den här karaktären, inga problem och sådär fram och tillbaka. Så jag jobbade på ett sätt där jag inte lärde mig hur jag kände. Jag försökte bara ge dem typ, hur ska jag säga, vi skulle ha roligt som mest. Mm. Det var inte så mycket seriöst. Mm. Vi garvade mycket. Ja. Så de mådde bra när de var där. Okay. Var det. Men hur håller du reda på allt? Alltså hur kan du vara, vad sa du, auteur? Vad är det? Berätta. Det är både regissör, alltså manuskrivare och producent. Ja, för du har också filmat också. Vissa gånger. Och sen gånger. Skådespelat. Ja, jag vet. Det har varit fett mycket. Hur håller du reda på allt, brorsan? Alltså, berätta. Hur jag ska säga, det var så här att ifall du vill väldigt mycket och de andra inte visar så mycket intresse, du kommer in istället i positionen där du kan komma in. Vissa gånger när jag inte var framför kameran, jag stod bakom kameran. Ja. Vissa gånger när jag var på sidan av kameran, jag sa åt dem, jag försökte lära andra så att jag inte alltid behöver komma fram och tillbaka. Som på Knasieorten. Jag hade lärt tillräckligt från vägen till slutet att en annan kille kunde stå bakom kameran och jag visste vilken bra vinkel han hade. Hur de andra, hur micken hölls och allting. Så hur jag höll reda på allting, jag vet hur jag ska säga det exakt. Det var så här, jag fick springa fram och tillbaka, Vissa pallade inte, jag måste gå hem nu, jag vill ta en cig, men kom igen. Det var alltid så här fram och tillbaka, alltså, det var mycket, mycket energi. Men jag kan tänka mig, för att jag har varit på en av dina inspelningar och då var det mycket kring att om du visar att du liksom brinner för det, så får du med alla andra. Exakt. Och det är det jag har sett, att folk har liksom, vet, ser upp ögonen för dig och bara, den här killen, han menar allvar med sin grej, du vet. Så här. Och då vill de följa dig liksom. Exakt. Så här. Eller exakt. Hur? Ja. Okej, varför brinner du för film så mycket? Det har hänt, det här var sedan jag var liten. Ja. Jag var typ 12 år gammal. Jag var inne i anstalt ju. Jag kollade mycket på filmer, hit och dit, inspirationen jag fick. Du vet, när jag var inne i anstalt, det var inget annat jag tänkte på. Och skådespeleri har varit mitt intresse sedan jag var liten. Och redigera film kom den dagen när vi tänkte vi ska planera att redigera. Och jag visste att jag kan redigera. Fortsatte, där jag kom någonstans. Och att jag brinner så mycket för det, det är att jag mår bra av det. Just det. Det är att jag kan bevisa min historia på ett annat sätt. Eller ett exempel, vägen till slutet, det var en sann historia, inte hela. Men 80% var en sann historia. Vi visade typ hur det är i orten, hur det kan vara. Okay. Så, amen. Vi hörde inte det. Varför är det så viktigt? Okay. Varför är det viktigt att berätta den historien liksom? Jag tycker inte att det är direkt viktigt, men jag tycker bara att jag vill dela med mig det. Just det. Ifall jag ska göra någonting, jag vill göra någonting som är förtjänt. Uh-huh. Inte bara hitta på någonting och lägga bara ut någonting. Uh-huh. Jag vill veta att men det här, om jag ska se tillbaka om 10 år, gå in, men jag minns det här. Det här, det var en grej jag gjorde när jag var ungdom. Jag har gått själv igenom det. Så det är en grej, alltså det är en del av mig, om man säger sådär. Uh-huh. Det är någonting jag har gjort som jag är väldigt stolt över också. Ja, det ska det vara, brorsan. Och nu när vi är inne i det området så tänkte jag kolla med dig. Vad betyder området, i det här fallet Tensta, när du gör film? Vad betyder Tensta för dig då? Alltså Tensta, jag kan direkt inte förklara så, men jag ska typ säga det på ett annat sätt. Tensta, jag har varit uppväxt i Tensta. Mm. Jag har bott där 14 år. Och hur ska jag börja? Tensta, det är både kärlek, inspiration och drama och hat. Mm. Alla fyra blandningar cirkulerar runt hela området. Inte bara i Tensta, det är olika orter. Mm. Men jag är uppväxt i Tensta, så jag vet mest mycket om Tensta. Tensta, det går inte att förklara. Du måste själv uppleva det och du måste själv vara där. Ett exempel, när du hör på ortens musik, de förklarar det genom musiken. Mm. När du kollar på filmen, det förklaras genom filmen. Exakt. Det är hur det är där. Så Tensta, jag är uppväxt där, så det är kärleken. Den finns bara där alltså. Jag tycker om det. Det är bara det.
Bästa. Berätta, brorsan. Vägen till slutet var någonting som ni gjorde under hur många månader eller år? Det tog 1 år och 1 månad exakt. 1 år och 1 månad. 1 månad. Okej, okay. Och nu, vad hände här härnäst? Nu härnäst, det är som sagt att vi fick ju inspirationen från vägen till slutet. Ah. Då tog vi tag i det och tänkte vi göra en film istället. Så yes. Den heter Knas i orten. Den, det är också samma sak som inspiration, men det är inte så mycket drama där. Det är så här mer komedi, mer så här, lite mer action. Det är så här, vi ville typ improvisera, det. Komma okay. ut åt olika håll. Okej. Okay. Lyssna, vart ser du dig själv om 10 år? Om 10 år? Ah. Alltså om jag ser mig själv nu och fortsätter det jag håller på med. Mm. Att jag har en bolag, en filmproduktionsbolag. Att jag har folk som, typ en lokal, datorer där, kamera, allt video. Att alltid ett team är ute och jobbar, team 2 jobbar med det här. Mm. Folk håller på med ljud. Jag vill skapa någonting. Jag vill skapa någonting som det kan finnas längre framåt. Mm. Typ folk ska kunna komma och tänka, ah, men jag är intresserad av film, men jag går dit. Och alla ska kunna få chansen att komma till mig. Som nu, jag. Att jag fick hjälp, det var av dig ju. Mm. Jag kom ju till dig, vi pratade, jag såg ju den där dagen, jag kom in till ditt rum, jag såg att du satt och redigerade. Mm. Men då jag blev så här, ah, men tjena, jag heter Ali. Du minns den där dagen, ja, eller hur? Ja, det är klart, ja. Så, vad var frågan nu? Nej, men frågan om 10 år. Liksom, ja, just, så, ja, om 10 år. Ja, som sagt, jag vill skapa någonting. Jag vill skapa någonting om, inom filmbolag, mm. alltså mm. filmproduktion. Ja, men du berättade om din film just vägen till slutet där. Och man ser ju mycket så här, skildring utav vapen, narkotika, lite våld och så vidare. Kan du berätta lite, varför har du det elementet med i dina filmer? Okej, okay, att jag säger så här, att vapen, till att börja med, vapen finns ju överallt, alltså runt hela. Vapen, det är som slags som ett skydd där. Det är, ja, jag vill inte sitta och snacka som en person som bara sitter och pratar bakom en mic, men att allt det här händer, det händer av en orsak, av en anledning. Alla har sina problem. Alla försöker klara sin dag varje dag. Varje dag, det är en ny kamp för alla. Komma ut, försöka fixa pengar på något sätt. Det finns ingen jobb, det finns ingenting. Då, vad tänker man? Ja, men jag vill gå och göra pengar på ett annat sätt. Det är klart man gör det på ett olagligt sätt. Genom där, det finns andra saker. Man kommer överens med andra personer. Det blir bråk där, det blir personer fram och tillbaka, våld. En person försöker hassla den andra, vapen börjar tas fram. Det, man sätter sin imperium, man sätter sin gräns. Mm. Du kommer ingenstans, förstår du? Det här är mitt. Mm. Och då vapen börjar komma fram. Mm. Och det händer mest ju från gäng till gäng. Bilar, som sagt, det när, just, när det gäller just bilar, det är så här, ja, men drive-by och såna här grejer. Mm. Ja, jag vet hur jag ska säga det exakt, men... Men det... Ja, jag lovar, det är verkligen så. Alltså. Men berätta för mig, är det så här vanligt? Liksom? Alltså, det, ibland det händer vardagligen. Ibland det är typ så här, paus i typ 2 månader, händer ingenting. Mm. Men just när det händer, då det händer. Mm. Du kan typ sitta hemma, sitta framför tvn, där, ta. Mm. Hör ifrån ingenstans sirener. Det är sådana saker som händer vardagligen. Det stoppas bara aldrig. Med de orden så går vi vidare här på Radio Fri 88,9. Vi ska lyssna på ännu en tung låt. Välkommen tillbaka. Du lyssnar på Radio Fri 88,9. Och vi har fortfarande kvar vår briljanta, genialiska gäst, Ali. Vad händer? Tjena, tjena. Det är bra, eller? Ja, det är fortfarande bra. Bästa. Lyssna, vi ska gå in lite på framtiden nu. Jag vet att du gör mycket musikvideos, bland annat till Z. Ja. Vad hette låten som ni gjorde där? Den hette Västra sidan. Kan du berätta lite om ert samarbete? Vi hade faktiskt ett bra samarbete. Jag tyckte om hans musik. Mm. Och som sagt, jag ville ta in, jag vill typ redigera det jag vill ha. Och jag såg hans musik som en bra grej. Och jag sa det själv till honom. Jag bara, men vet du vad? Vi gör musik. Jag kom fram till honom. Vi gör en video av det. Han bara, okej, varför inte? Vi filmade, det gick bra. Vi gick till olika ställen. Vi hade roligt ändå. Mm. Så som sagt, nu det är planerat för Z också, aka Sigge. Det är planerat för en ny musikvideo nu. Berätta, hur går processen till? Alltså, du kontaktade honom, du har berättat, det har du redan berättat om. Men när du får hans låt, hur många gånger lyssnar du på den när du får en idé kring vad du ska göra? Jag lyssnar på den faktiskt många gånger. Det är inte så att jag sitter på bordet och lyssnar. Det är så här att jag sitter framför datan, sätter på musiken åt sidan. Lyssnar. Jag får in olika bilder för det han säger. Mm. Typ drive-by, det är såna här grejer han brukar säga. Det är så här, det är bil som ska förbi. Det jag säger genom hans ord. Och processen med han och samarbetet med honom,
Det var, alltså, det var ganska bra. Alltså. Det var skitbra. Allt gick som det skulle. Det var inga problem. Men efter då, du vet, jag gjorde en musikvideo till andra. Det var inte lika skönt som jag gjorde det med honom. Varför? Berätta. Det är det jag ska berätta. Det som var skillnaden med honom, det var att han var villig att samarbeta. Mm. Han var så här, men kom vi gå dit, Vet du vad, vi behöver det här med. Han tog sin tid att gå hem och hämta saker och såna här grejer. De andra typ förväntade sig att bara för att jag sitter bakom kameran, jag ska sitta och hämta grejer åt dem. Det går bara inte, jag svär. Jag vet om det där. Du kan känna till det. Shit, men berätta, vad har du för visioner för hans kommande video då? Hans kommande video, ska jag vara ärlig, jag har inte hört låten än. Nej. Men som sagt, han har talang. Och jag kan tänka mig att den är bra. Så jag ska ta tid och lyssna på den. Typ ha en möte snabbt med honom. Kolla igenom vad vi ska ha med i videon. Hit och dit. Sen sätta upp en inspelningsdag. Grymt. Ja. Med de orden, brorsan, det har varit en ära. Verkligen att ha det här. Tack så mycket. Jag vet att vi och jag kommer få höra mer utav dig och se mer utav dina saker. Vi ska definitivt länka din film, din seriefilm Vägen till slutet, och också musikvideon som du har gjort, så att alla andra får titta på det. Perfekt, alltså. Tusen tack för att du har varit här. Tack så hemskt mycket, broder. Okay. Ta hand om dig. Detsamma, bye bye. Hej då. Du lyssnar på Radio Free.